Varmt välkomna till sommarhemmet och det här Valborgsmässofirandet som vi har här. Traditionsenligt, ja, men också just i år väldigt speciellt eftersom det är så långt vi kan se och ana just nu i alla fall. Det sista Valborgsfirandet som vi som församling, Missionskyrkan, har här på sommarhemmet. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen våra lekar sen. Känslans gud av flammar, känslans gud av flammar, vi ser din ljusning. Jord och gud av flammar, också i år Valborgsmässoafton här ute vid sommarhemmet. Det byggdes 1953 och första vårfirandet var här ute år 1954. Men som vi vet är ju sommarhemmet ute till försäljning och skulle det vara sista året som vi firar Valborgsmässoafton här, då får vi se om vi kan söka en annan plats för firandet framöver. Och en del tankar har varit att kanske för Törrbodaborna öppna också ett firande vid Gästhamnen i Törrboda. Vi får se vart det tar vägen. Och då vill jag också här passa på att rikta ett tack till alla de som gjort den här kvällen möjlig. Och alla de som under årens lopp har lagt ner ett stort arbete här. Och alla som medverkat vid sommarhemmet under alla år. Ett särskilt tack vill jag här rikta till våra körkamrater i Prisma som under en lång följd av år tillsammans med Missionskyrkans kör har svarat för vårsången här. Så vill jag också allra sist önska alla en riktigt fin vår och sommar. Och så till sist står vi upp och utbringar ett fyrfaldigt leve för våren. Och då ser jag att alla reser. Ett fyrfaldigt leve för våren. Den lever. Hurra! Hurra!